Jag har märkt att det finns saker man kan leva utan. Det finns tre saker man inte kan leva utan. Det är mat, det är luft och det är Facebook.
gitarrist från Goo T-shirt från radiokanalen Bandit. Där står My cock is much bigger than yours. Självklart går den här t-shirten till